Och för oss för München affärer vi till senast om färdelandskapen som är förbättrat. Och i första dalt och hette det stränna för att vinna den TP och VB. Och här är så flöjen tar i Solingar var klar i att TP var mästare. Vi tar först till medaljerna. Det har varit rått en stor spänning om hver oi master har du skuld for endelig å her. Er det da? Er det ikke Ivas du i at det har vært? Jeg håper at det blir Ivo i åken at vi er nægge sankveier. Så ja, det er det viktigste for tikkum vi er at få master har du hjem. Ja! Han fjerde steiberen oi hever vært kappast om så han 1976 i driven av Farjabjør og dette alls ikke første fjerner at han hever vært her så hos at ikon. Men jeg kan legge tre at jeg har sagt det her ikke første fjer om du etnast ikna vinnan øyne for et tre så får han til åkna. Om vi hittar ett år för vi har vunnit det är Arne så var det just Tepe som under 1976 var förmästare. Och det var Tepe Eisene och 1976. Men så kom HP och tog det knappt väl. Och under 1978 var det så HP. Og så kommer Estre Ali, UF, og Nutsjallfjers. Men, Tepe kom atter. Og Nutsjallfjers Fors. Men, det var vi her oss her. Men, Hape kom så atter i Aino Fors. Eisen i tveje først. Og så var vant til fire at Hape for å få det til akkurat. Men takk om G.O.I. i tre først. Og i fyre først var det Ber 8 først. Eisen i oi. Femme først var det Ber 8 først. Hei. Og så var det Talie oi la fremst Arn hetta like om færver spalt som vann under Jan Saxofors Gioi. Men jeg vet ikke hvordan tid falt jeg kan ta i distrin det var låtjen. Men ja, man kan ikke måtte han om at tid var det jant med å Bottenlinjen som tog han värre med det tunga lagen i Rui Erdal. Men det är inte ivast i att VP vi tog spelet som du har haft sedan för att det som är med det kjöter upp att. Vi färger att Ischa TP hjärtsalig att lucka vi att ha vunnit landskapen i Fältvalti första dalt och i Lundjan Sjöjhors. Och så är ena knaven nämnt för. Så får det hör vi efter nästa år och är det lika ständigt här. Så vill detta stäpe standande så. Ja. Det får jag be ja. Lisebarn tror tepe om att komma fram och ta och med. Tack. Og eisen en anvending om at han har vært vidt til å ha vunnet herremannskapet i Nye Kjeifors. Og skal de handa til han. Nå.
Bergen då ändå va. Kalle, hjärtligt att locka vi följer med skatten. Vi tar för det. Hatt och tid tar vi den här kappen som börjar. Jag råknar vi att Finche släpper. Nej, ärligt ska jag inte hålla. Nej, nej, det här är inte i år. Men nästa år spelar en öl undersökning. Det är inte vantat i år. Men nästa år de garva och spelar en så att det har vi se all in i år. Ja, det är alltid. Tar man här och tar man här så ont liv. Så har man här en nära. Nu tar Sjallvor och Malmö och Anna Tvilling och Henrik och Jan Peter. Så till er, Alojkavall, är färre för. Ja, ja, det är alltid. Och Petri åker i fyrtjuar och åker nog bara efter. Men titta, han går runt i första dagen där framme. Ja, jag blir inte en fors. Det är första dagen, han blir inte två fors. Får jag för att du ger dig två år i kväll? Åker Björn är inne i hötten i kväll, håll tjejen för att du börjar i. Första dagen är återgärdig. Så här blir det också. Ja, vi hjärtliga locko. Vi tar för det. Du har stannat i banan nu i Nekvar. Är det bättre att det finns färre vårdskap i aktör? Ja, alltså, jag visste faktiskt att jag blev färre med sig. Jag har spelat i 28 år av det, förstås. Men alltså, jag har bra vana för att jag började mästare göra. Alltså, jag har alltid varit öliga goda spelare, men det har också ont. Kanske inte rivas. Men här är kostnaden näka runt och fötsar linan? Ja, här är näka, alltså. Det är näka som spelat några år. Är det så att när det tycker du vi att vi håller samma fölts en 2-3 år att det? Ja, det låter mig. Jag har ju snarare gått långa spelare håll i själva oss. Så som måste kunna göra skallan. Absolut. Nu då själv vad jag galt den ja last is. Last is plan i flyer för. Vad ska du? Nu då själv vad jag galt den ja last is plan i flyer. Jag väntar då näkra visst här lika annars med jag det. Ja, absolut. Det är flyer gott talent. Jag väntar jag att det ser just näkra så var just helt själv just allt för lite. Så det första landslaget. Och jag har aldrig visst att det var flyer manager för första landslaget. Så det var flyer. Hjärtliga flockor. Tack. Jens, du är farmöver i fotbollsvalden i Tjotepe. Hjärtliga flockor i förra världskapen. Tack för det. Då ska vi över tog dina i morgon. Jo, jag sa inte allt för svart på det. Men det är så distinenta här och man vill vinna igen i ett blinde. Så var det vann där, brostnär. Så tar man sig med ena vägen och höjde till höjde stunden i Ronaborg. Jag tar ju 8, eller så är 8, 2, 1. Så lyckas man störst som man vill. Men Vebjörn, tar vi av dig slatt och säka? Det här kämpar är helt fantastiskt. Ja. Det gör det. Och det gör att du kanske alltid tar till spela lokaldister? Ja, det var inte att det är så svartvitt. Så lyckas hon göra en extra insats. Nu är ju Öjlandäck två som gräslöjts för alla ständer i färgen. Får du titta ner här sen, Mora? Jo, här är vatten vi har inte gjort. Det är inte, men möjligt är det att gå in och gräva. Och ett annat dotsteg. Vill du alltid en trönsfärg? Det är då jag ska säga. Det är gråbrott någon eller en sjönsvaj. Och det är gråbrott nere för er som är säkert väl ägnat till det. När blir det här? Det är nog en politisk fråga. Det är tog jag inte svär på. Hvis det är värre så ska det vara ett nästa år. Så jag tar på ja, Jens, vi får inte att det kan hjärtliga att locka vid Färgmånskapen. Jo, tack för det. Och som myntnär, vissa som är rövmurna uppför våra bara att det finns ju mästare skäpen. Nu själva ändå skulle myntet träffas där och vi finner under linon. Det som är vunnit färgmästare skäpen för